Samuel, 6-3 seger idag. Första matchen för dig sen du kom tillbaka till Brynäs. Skönt att ha debuten avklarad. Ja, men verkligen. Det kändes som att det var en väldigt nyttig att få komma in i matchformen igen. Liksom. Det är, även om man har hållit på 3 veckor nu. Liksom. Men det är många situationer som kommer på match som inte kommer på träningen. Så det var jättekul att få vara ute där igen. 6-3 seger mot Modo idag. Då. Vad säger du om matchen? Ja, vi börjar väl inte jättebra. Första perioden tycker jag är lite knackig. Mycket misstag liksom. Det känns som att vi låter dem snurra för mycket i våran zon. Men sen steppar vi upp rejält inför andra. Och jag tycker att vi håller matchen där. Och det är vi som styr den därefter. Och, ja, men det var en bra seger. 3 insläppta mål av dig. Kilas tyckte du skulle skärpa dig till nästa gång. Vad säger du om det? Ja, kanske. Men det är en vinst. Det är allt som räknas.